Kör vi! Åh, oh, snyggt! Va? Det gick snabbt! Varför? Varför? Fan, en Batman, två Batman. Tycker du den ena Batman är lite snabbare? Ja, oj. Ska vi se? Snyggt, bra fotras. Hur går det? Ta tom där, hur går det? Funkar inte idag? Pippe! Härligt, Jason. Oj. Snyggt. Jump, yeah! En äggbita! Oh yeah! Gött det, Jason! Bra jobbat! Bra! Bra jobbat! Det var
Åh, 3, 2, 1, 2!